Jag lever för G3. G3 upp mig till den jag är idag. Jag gör allt för att alla där hemma ska se att allting är möjligt i G3. Men det känns som någonting saknas. Harald, du börjar känna som att du behöver ta dig till en ny nivå. Jag gjorde mitt bästa förra året och jag vann 0 EP. Men jag börjar känna att jag behöver mer ansvar. Jag vet inte vad jag ska göra. Folket i G3 tar mig inte på allvar. De tror jag hänger i Marbella på en solstol. Jag känner att jag behöver din hjälp. Det är därför jag kommit hit, Harald. Vad kan jag göra för dig? Det kan jag inte göra. Vi har känt varandra länge nu. Det här är första gången du kommer till mig som en vän. Jag kan inte minnas senaste gången du bjöd hem mig till din korre. Bjöd mig på Tuborg. Eller behandlade mig som en vän. Låt oss tala klarspråk nu. Jag har skämt bort dig, precis som alla andra i G3. Varför har du inte kommit till mig tidigare? Jag vill inte stå i skuld till dig. Jag har indragit CSN. Och jag betalar hyra för 2 olika lägenheter. Och sen mat på det. Jag köper det. Du hittade paradiset i G3. Jag hade din nobbe. Drack ful vin. Och skrek på Årgatan att G3 älskar bubben. Sen gjorde du en ful dans och stängde platå. Alla våra. Du pratar nu och lyssna! G3. Fadrarna. Och Players. Han fanns där för dig. Han hade din rygg. Du behövde inte min vänskap. Men nu kommer du till mig. Och ber om en tröja. En legendarisk tröja. Du kommer inte att bada om respekt. Du kallar mig inte Dan Harald. Mitt under mitt tentaflug. Och ber om min hjälp. Om att få bli ÖF. Den här tröjan har Henrik Ström, David Lin, Kasper Karlsson och Jakob Sandlund haft. Jag bara ber om mer ansvar, Don Harald. När du tar emot den här tröjan så tar du emot ansvaret som förpliktigare nollefriden. Finnas där för nollan, vinna nolle-p och ha ett skrik och sångröst utöver det vanliga. Bär tröjan med kärlek och respekt. Det är din tur nu. Gudfadern. Na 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 na